Ja, snart drar det igång igen. I helgen är det dags för första deltävlingen av Melodifestivalen, i Göteborg. den här gången. Och en av dem här ser ni startfältet, men en av dem som ska vara med har jag bjudit hit. Välkommen, hit, Nano Omar. Tack så mycket. Eh, nu kommer du gå ut på den där största av alla glitterscener i Sverige. Det är viktigt när man är artist och musiker, för det är det alla ser. Känns det som. Det är det. Mm. Det känns, ju, känns som det är dags. Skönt att få lite uppmärksamhet på rätt sätt. Ja, just det. Du har behövt uppmärksamhet på andra sätt tidigare. Ja, eller man har det sökt. Det har ja. blivit fel. Mm. Äh, I din musik och dina texter berättar du lite grann om din bakgrund. Jag håller med alltid till livet och bakgrunden. Mm. Låten Perfect Melody handlar om tiden på Gotland när jag fann musiken som tolv år. Mm. Den perfekta melodin hittade mig och gjorde mig glad. Mm. Eller om jag mådde dåligt så kände jag att jag hade några vänner som också mådde dåligt. med mig. Så mm. att, eh... Du är ju ett bra exempel på att det faktiskt går att bryta dåliga mönster. För Ibland undrar man om det går. i alla fall får man ibland en milden i media. Att det bara fortsätter och fortsätter. Och därför kommer det att vara viktigt naturligtvis, när du når så många människor nu. För Ditt liv började i en förort utanför Stockholm med en tuff uppväxt eh, med missbruk och kriminalitet. Mm. Och du sa till mig att du började redan att hamna snett när du var sju år. Mm. Mm. Började man sökte uppmärksamheten. Jag mm. vet inte, det var mycket som hände i hemmet. Så det, man fick kanske inte den 100 procent. då sökte mm. jag den i skolan. Och så blev man lite pajas så ville se och höra mig. Och fick mm. inte den, och, men jag märkte ganska tidigt, där att, att få uppmärksamheten på scenen... eller sjunga. Att det var... Vad hände med dig då? då det när du fick uppmärksamhet? Ja, det, jag mådde ju bra. Mm. Jag blev ju sedd och hörd. Men, men sen blev det ju så pass fel så att jag blev avstängd och mm. flyttade till nya skolor. Och då kände jag mig osäker, platsade aldrig in. E, liksom, ha svensk svensk och palestinsk bakgrund och visste aldrig om jag skulle, vem jag skulle vara med. Det var ganska jobbigt. Mm. Men, men, för du har ju varit på både bra och dåliga behandlingshem och du, när du nämnde Gotland var också ett exempel på ett bra fosterhem. Faktiskt. Hur gammal ja. var du när du kom till Gotland i fosterhemmet? 12 år. Och inför känslig ålder när man är väldigt påverkbar? Ja, och då hade jag varit på några innan, lite så snabba, en månad, två månader. Och här kände jag att det här, de gör det med kärlek. Det var varma personer. Jag var trygg, jag mådde bra. Så bara jag klart, Jag trygg, hade mycket frågor och tankar om varför, och kände sig ensam. när man bodde på landet. Men jag hittade ju musiken i samma veva. Mm. Så jag ser, ser tillbaka på det som en ganska bra tid. Hur många år var du i fosterfamilj? Där var jag ett och ett och halvt cirka, på mm. Gotland. och och innan kanske jag hade varit... Ja, ett, och ett halvt Då ett ska du fylla 14 när du kommer därifrån. Ja. Men vad hamnade du då? Hamnar du tillbaka hem igen i samma Ja, vi var en ganska snabbbeva hemma. Men innan vi märkte att det skulle inte funka. Så jag blev flyttat till behandlingshem i Hudiksvall. Mm. Ute i Bergsjö. Och det, det minns jag en dag Det var bästa tiden av ungdomstiden. Stressen vad var, var borta. det som var bra där? Det var ju jag Asla, det heter kollektivet Men där, där fick man uppmärksamhet, man fick lära sig ta hand om varandra. kärlek. Man fick stränga regler. Stränga regler, men skötte man sig så fick man också mycket roligt. Åka skidor, åka cross. Och det hände grejer. Jag mådde bra. Jag fick ha olika kabaré, som man kallar det, shower liksom, i skolan. Varje helg Sjunga tillsammans med musikläraren. De, de åren där var fina. Jag minns det är bra. Men det här med att du hamnade i kriminalitet, det har varit fängelser, det har varit många sådana här saker i ditt liv. Har, hade du kunnat undvika det? Eller var det som, alla människor har ju val ja. i för sig. Men... Ja, det är klart. Men när jag var 16 och fick komma hem, eller 17 var jag, då skulle jag stå helt plötsligt på egna ben. Mm. Och jag har haft väldigt mycket hjälp och mycket backning tidigare. Och, och hemma tror jag inte det hade hänt så mycket. De hade inte det gäller att alla jobbar med sig själva. För att, ja, de var kvar i det, ja, de kvar i det gamla. Liksom. Och då, då jag hade mycket frågor och tankar varför, och alkohol blev nå, någon sorts tröst. Jag började turnera, och, och i samband med turnera i Spanien och Frankrike och, så, –så lämnade mitt management mig, för att det, det gick för långt. Och då när jag blev lämnad där och min bästa vän lämnade mig då var jag helt ensam. och Droger och alkohol tog över. Och så började Skulder komma och så började pressen komma från folk... Och så blev det att jag började med, Kriminalitet för att kunna försörja det. Men mitt hjärta ville hela tiden. Det var musik. Jag kom alltid hem och gjorde musik varje natt. Men du var vad det som gjorde att du bröt ordentligt med allt det här. Barn. Det jag, jag, blev tidigt förälder. Ja. Jag har varit med min sambo i 11 år. och Jag kommer ihåg när jag var 18 så sa jag redan då att jag tror min räddning i mitt liv kommer vara att vi ska få barn. Trots att det var väldigt kaotiskt just 18-årsåldern. Hur gammal var du när du fick ditt barn? 22. 22. Ja. Och så... det blev en vändning. Det blev en vändning. Det, det, ibland har man pratat om att det, ja, det, vändningen kom direkt men det tog ju tid. Ja. Man fick ju kämpa mycket, att klippa kontakter med vänner och, och alkoholen har varit med ett stort problem. Men de senaste två åren har jag liksom helt avstånd, och nu känner jag mig stark. Jag kan gå Det är mycket sätt. sprit i, ja, och droger i den branschen. Ja, också. det det är det. Det det. Men när jag mm. fått, sen jag signade med ett så sen den så har det bara gått åt rätt Men när håll. du blev förälder jag, du hade inga bra erfarenheter från dina egna föräldrar. Var du orolig Nej. att du skulle kunna hamna i samma situation med ditt barn? Ja, det var ju en av det. Det är, det, mesta, det, är det jag tänker på hela tiden. Att, att jag har ändå fått förebilder på hur man inte ska vara. På vissa delar, mm. ställen. Sen, mamma var alltid kärlek och alltid gett mig. Det är tack vare henne som man är en human idag. Liksom. Annars hade jag kanske tappat det helt. Men, men jag tänker hela tiden på att jag gör allt för att de, jag inte ska kunna sitta där sen om, om någonting händer och, och skylla mig själv för det. Mm. Utan jag vill ge dem den uppväxt den, Hur många barn ja, har du? Fyra. Fyra idag fyra i dag, fyra blev stcken. det sen? Ja, ja visst. Och mm. vi ser varje barn som har kommit, och ju mer eh, landad och trygg känner jag mig. Liksom. Mm. Vilka det, åldrar är de från? Åtta. Sex, fyra, och han lilla Leon är fyra månader. Med så... samma mamma? Ja, samma mamma. hon har stått vid min sida sen mm. jag var 17, 18. Och det är de, bland annat som är som har pushat dig att vara med i Melodifestivalen? Ja. ja, de var ju lyckliga när de fick höra. Jag frågade dem, tycker ni pappa ska vara med, och det var ja, yes. såklart. Mm. Och Det är skönt att ge dem beviset. Mm. också. För min dotter som är åtta, och jag har ju berättat för henne men hon är ju liten så Berättat om, så, i, om hur allt egentligen ja för att inte hon ska få höra från media eller alltså, mm. det är bättre att jag säger det men, men jag märkte ju första tiden det var jobbigt för henne. men mm. jag tror nu så nu är hon ju stolt och fattar att mm. farsan är inte är du en det är samma. Sträng pappa är det mycket regler och sådär du får känna snäll, på alltså. du jag, har fått känna på att det är viktigt med regler ja det är viktigt det är viktigt men det, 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 ibland är det svårt alltså, de är så fina och så man man försöker hålla en godis en gång i veckan men, men det minst är ingen. hon gillar att ta två, tre gånger i veckan. Alltså. Men det är klart, sträng var, på vissa grejer. Så. Du säger att barn var en viktig anledning till att du vände men det är ju risktagande om det inte vänder att man skaffa barn. Ja, det är klart. Men Va, vad skulle du annars peka på för de som är fast sen tidigt? Ja, det är ju, det är ju eloge till de som faktiskt klarar att ta sig ur saker och ting ensamma, för det är väldigt många som är ensamma. Och det, statistiken talar ju liksom inte för att, att till exempel folk som är på och så klarar sig. Mm. Men det är väl att förlåta sig själv, förlåta andra och inse och komma till insikt. Det är nog det, Men också det att klippa med sin gamla bakgrund. Det är nummer ett. Då man blir man ensam sig. ofta. Ja, det blir, man. det blir man. Och jag har ju liksom haft en, två vänner de senaste fem, sex åren. Så det har, men, men jag har haft så mycket med musiken att göra, mm. så det har känts bra. Och Och rätt, om mm. inte annat. Och så nu när jag skaffar vänner under åren, så är det vänner som bara vill mig väl. Mm. Och det är så viktigt som att ha folk som, som vill någonstans och, och mm. till det början. Du, Vad är det för låt som, som ni, du ska framföra? Det är en låt som jag skrev för sex år sedan. Det ja. var i lite i början här av förändringen. 2008 började och två år senare skrev jag denna låt. Och det var mycket tankar om jag inte skulle lyckas vända livet. Mm. Och nu gjorde jag en låt. Helt enkelt. Om jag försvinner idag så vill jag att de ska förstå att jag älskar dem. och, Dina lyssna, barn. Inte, ja, och lyssna inte på vad folk säger. Utan mm. Jag hoppas ni förstår genom känslan. Att, är det jag... så att du måste varje morgon du vaknar bestämma dig? För att... Inte så mycket längre. Nej. Det är ganska bra nu. Men det är klart att när de tankarna kommer så är det, du ska vara boss över dig själv och din, mm. dina tankar. Mm. Så att Jag tror att allting sitter i huvudet. Mm. När man och, det, och det är en del av budskapet i, i låten? Ja, är ja, mm. du, Jättespännande. Du kan väl berätta vilka är det är du spelar med? Jag spelar med Ice Wilder, Charlotte Perrelli... Ja, ja, ja <laughs> de, ja! Dina medtävlare. Jonas Pomo och Kristoffer Belayef. Ja. De andra var de som du ska... Mello, ja. ska konkurrenterna Vi ska kolla på dig. Ska jag göra och hålla tummarna? Varsågod och ta plats här med dina musiker.